Hej och välkomna till dagens vlogg som kommer att handla om min box från Natural Box. Och de har skickat påskägg till oss, ambassadörer bland annat. Och så jag tänkte göra en liten unboxing för er, så jag har inte öppnat den än. Jag har ingen aning om vad som finns här i. Så ser den ut. Och de skickar ut såna här boxar varje månad till prenumeranter. Bland annat har de vegan box och så då natural box. Och sen har de även sin hemsida ecoliving.se. Och då skickar de ut så här nya saker som de har hittat som är ekologiska och hälsosamma. Eller veganska då om man har vegan box. Det dyker även upp veganska grejer i natural box. Så jag tänkte öppna upp här och se vad de har skickat för något spännande nu i påsktider. Kommer kisen här också vill läsa på. Du? Kan inte vara här, inte vara någon annanstans. Så. Där har vi den. Och nu kommer hon igen. Hej Manny. Det är hon ni brukar se på alla mina bloggbilder. Den sociala källarkatten. Men i alla fall. Snyggt grönt citrusapper. Titta. Vad mycket god saker vi har här. Då ska vi se. Vi börjar med de här. Titta. Nu kommer hon igen. Tror hon att det är till henne? Honey. Du, de vill inte se din rumpa. Du. Så ska vi se. Rude Health heter. Jag tror det är en slags riskaka. Och de är gjorda på buckwheat och chia crackers kallas de för i och för sig. Och då är det bovete. Och så är det då chiafrön. Det vet ni nog vad det är vid det här laget. Men ja. Rena ingredienser, inget socker, inget artificiellt och non-GMO antar jag att det ska vara. Och de är vegetarian approved, de är ekologiska. De har mycket fibrer och de är glutenfria. Hur bra som helst. Titta, tjusigt. Så har vi den där. Och sen ska vi se, sen har vi... titta. Hur bra är inte detta? Särskilt för mig som älskar choklad. Det här är en, jag har haft sån här innan, eller fått innan. Och man tar då i mitt fall havremjölk eller... Ja, jag dricker ju bara havremjölk för jag tycker det känns mest miljövänligast. För havre kräver inte så mycket av klimatet och miljön. Så just i kaffe är min favorit. Tyvärr inte den ekologiskt, men förhoppningsvis så kommer de göra det snart. Men då är det en mörk chokladklubba, ekologisk och fair trade dessutom. Sen värmer man bara upp den här mjölken och så stoppar man ner den och så får man varm choklad. Supergott. Så ställer vi den där. Se. Och här har vi... vad bra. Jordnötssmör. Jag har länge tänkt att köpa jordnötssmör eller tänkt göra själv, men jag har inte fått... Eller kommit loss och gjort det än. Men nu, titta. Det är precis som att de läser mina tankar. Varenda gång jag får grejer så är det alltid någonting de ger som jag har tänkt köpa själv. Eller vill ha. Så den är fair trade och ekologisk. Ska vi se här. Precis, jordnötssmör. Och det är 94% jordnötter. Och salt liksom. Så det är jättebra. Det är viktigt att kolla alltid innehållsförteckningen på jordnötssmör. För det kan innehålla massor med olika konstiga ingredienser som man inte vill ha. Så har vi den. Och Eye Puffiness. Hur bra som helst. Sätta det under ögonen så blir man lite piggare. Jag har fått en sån här innan också. De är jättebra.
Det blir precis som att ögonen bara puff säger det, så pignar man till liksom. Jag har ju inte så puffiga ögon än, men jag kommer säkert få det så småningom. Men den är jättebra. Både kvinnor och män kan ha den. Så den är superfin. Och sen har vi energibar. Supergod. Jag älskar de här. De är jättegoda. Och min sambo tycker också jättemycket om dem. Den här är med rosehip och lemon. Och den är också organic. Den är glutenfri, den är mjölkfri, den är wheatfri och den är sojafri. Och inget socker, tillsatt socker. Och det är Love Raw. Jag älskar deras produkter. De har så fint namn. Love Raw. Ja, supersmarrigt. Alltså, kan man få ett bättre påskägg än den här? Det här är liksom det ultimata påskägget. Det är sånt här man borde få egentligen istället för allt det där lösgodiset. Ska vi se. Och sen har vi fått lite gummibjörnar. Vad gott. Ekologiska. Gud vad gott. De här har jag aldrig testat. Det ska bli jättespännande. Gud vad gott. Och de är veganska. Hur bra som helst. Veganska. Mini fruit beer står här. Björna organic. Naturligt smaksatta. Underbart. Så de här ska vi äta i påsk. Där har vi den. Och här har vi munchies. Det har jag aldrig testat. Det är också någonting nytt. Munchies. Och de är glutenfria. Och det står lämplig för veganer. Det har jag inte sett innan, men det låter ju jättebra det också. Och så är de ekologiska. Jag ska se, det är raw macka och cinnamon. Alltså macka och kanel. Och det är frukt och nötbitar som är här. Så det är någon slags munchies, någon slags jätterolig liten sån mun de har gjort där. Precis som att den äter dem. Supergulligt. Ska vi se, och sen har jag fått Up Your Matcha. Charmigt namn. Jag älskar det då, jag tycker det är skitbra. Och matcha är ju, det har jag ju gjort ett par YouTube-videos som innan, eller för något år sedan när jag var i USA faktiskt. Så om ni går in och kollar på mina gamla inlägg så tror jag det ska dyka upp så här matcha, matcha islatte jag gjorde en gång. Som var supergod. Men i alla fall, så det här är Super Power Green Tea. 100% raw. Matcha är ju då ett grönt te som inte är så processat. Så det är liksom jättenyttigt. Jag ska försöka inte svära. Det är bra för veganer och folk som älskar grönt te och superheroes. Jag älskar hur de har skrivit hela framsidan där. Men jag älskar grönt te så det här passar ju mig. Jag har smakat ett par olika matcha-kaffe eller matcha-drycker och har inte blivit så förtjust i många av dem. Men just Ecolivings matcha tycker jag är faktiskt jättegod. Det är nog typ den enda jag tyckt om hittills. Så den här är både för att äta, dricka och baka. Så jag har aldrig haft det i mat, men jag har haft det som dricka och bakning. Då har jag också massor med recept, så det är bara att gå in på min blogg och kolla. Och deco.blogg.se. Och sen slutligen så har jag fått... Nej men gud vad kul. Gud vad spännande. Pasta. Alltså inte bara vilken pasta som helst. Ser ni? Det är pasta med pumpa. Eller det är nudlar. Det är pumpa och ingefära risnudlar. Och de är också glutenfria. Jag försöker undvika gluten så gott det går. Och det har helt och hållet att göra med min hy. Jag får jättelätt finna när jag äter gluten och godis liksom. Tyvärr. Men så är det. Och jag, efter snart 28 år så vet jag precis vad det är som gör att min hy går bananas. Men de är i alla fall ekologiska. Ekologiska och vad står här med för något spännande? Ska vi se.
fast food. Nej, det står inte så mycket med, men de är i alla fall ekologiska, vilket är skitbra, och glutenfria. Helt underbart. Då ska vi se, sen har man fått en sån här en liten lapp där man brukar skriva lite om produkterna. Så har vi här. Easter Rabbit. Charmigt. Och de har skrivit till familjen och kärleken. April är påsktider. Vi älskar ska vi se, att vara med våra närmsta vänner och familj och fira en underbar påsk. Och sen står det, ska vi se, Upper Matcha Super Power Green Tea for Superheroes, New in Sweden. Ja, men det är ju kul. Och sen då den här Peanut Butter Unueco är perfekt för dina smoothie bowls, oatmeals, cooking and baking. Ja. Ja, men precis. Så får man en sån här liten lapp. Där det står en massa trevliga saker om produkterna man har fått. Så det var allt för den här unboxingen. Jag ska fota och lägga upp lite trevliga bilder också på det. Så ni kan få lite närmare, så ska jag länka allting till er så att ni kan hitta liksom produkterna. Så ska jag även lägga in lite info om dem på sidan. Och så givetvis kommer jag liksom till exempel baka med lite matcha, så det kommer komma upp recept på det. Och så kommer jag förmodligen göra någon smarrig middag med de här. Och kanske någon roliga frukosttips. Avokado, lite spännande pålägg på de här. Så tack för att ni har tittat på den här vloggen. Och jag önskar er en jätteglad och mysig påsk. Och ta hand om varandra och var rädda om vår miljö. Försök verkligen att köpa ekologiskt och kravmärkta, till exempel ägg. Och ät mycket grönsaker och var påhittiga med maten. Så tack så mycket för mig och jag hoppas på er. Hejdå!